Mm. Ja, Kalle. Bor du på Villagatan i Iggesund? Jajamän. Ja. Och man kan säga att du styr bror till Billy då. Eller tycker du att det är en rätt beskrivning? Ja, exakt. Ja. Och sedan då, har ni har bott tillsammans på Villagatan, du och Billy, va? Ja. Men sen har tydligen Billy flyttat ut på Fränö då? Mm, exakt. Jag förstår. Är det så det hänger ihop? Mm. Tova, du kände Tova, va? Vad sa du? Du kände Tova? Ja. Hur länge har du känt henne? Ungefär sen, alltså. Sen sexan typ. Ja, sexan. När Njutånger slog ihop med Iggesunds skola. Ja, gick ni i samma skola då sen dess? Ja. Ja, gick ni i samma klass eller? Ja, från sexan till nio. Från sexan till nio. Det gick du med Tova alltså i skolan då? Mm. Och sen, ja, sen slutade ju nian då. Hon började ju gymnasiet. Ja. Ja. Men du har inte gått på Broma med henne? Nej. Ja. Men har ni haft kontakt efter det då? Ja. Ja. Och nu på senare tid, alltså vid tiden för det här också, hade ni också då kontakt då? Ja. Ja. Visste Bill om att du och Tova hade kontakt? Jag vet inte, alltså, det var ingen hemlighet. Det var ingen hemlighet, inte så. Den här söndagen, vad jag förstår, var det meningen att Tova skulle skjutsa dig till Stockholm? Mm, jag vet inte, det var meningen att de skulle skjutsa mig till Stockholm dagen efter det där, men jag kommer inte ihåg exakt vilken dag det var. Nej, nej. Men det var, var det bestämt att hon skulle göra det? Mm. Och vad skulle ni göra? Skulle ni vara kvar i Stockholm? Var det bara över dagen eller vad skulle hända i Stockholm då? Ja, vi skulle bara vara där över dagen. Ni skulle vara där över dagen? Ja. Och var det någon fler än du och Tova som skulle åka tillsammans då? Nej. Ingen fler än så. Skulle ni träffa någon folk i Stockholm då? Som ja, är härifrån? Kompisar till mig. Och vilka är det då? Mm. Johan heter en, Hampus heter en. Det är Thomas Heller då och Lundin då. Ja, exakt. Är det dem? Skulle du träffa dem i Stockholm? Ja, exakt. Ja. Är det killar du känner och umgås med? Ja. Ja. Och vart skulle ni träffas någonstans då? Jag kommer inte ihåg vad det hette. Upplands Väsby tror jag. Upplands Väsby. Ja. Hur skulle du, skulle Tova skjutsa dig dit? Mm. Ja. När hade du och Tova bestämt det här då? Kommer inte ihåg, någon dag innan. Någon dag innan? Ja. Och hur skulle då Thomas Hell och Hampus Lundin, hur skulle de ta sig till Stockholm då? De åkte tåg tror jag. Jag vet inte, det var inte mitt bekymmer. Nej, men vet du när de åkte då? Har du någon uppfattning om när till exempel Hampus åkte till Stockholm? Ja, alltså det slutade ju med att jag åkte tåg tillsammans med Johan. Så han åkte ju samma dag som mig. Och Hampus åkte typ en eller två dagar innan tror jag. Jaha. Jag kommer inte ihåg exakt. Nej, jag förstår det. Men det var bestämt att ni tre skulle vara tillsammans i Stockholm då. Mm. Och du, när inte du får, kan åka med Tova så tar du tåg med Thomas Heller då? Ja. Är det så det är? Exakt. Ja. Och skulle Hampus vara nere där redan då? Ja, han var där nere. Han var där nere. Det, vad jag förstår så slutar med att du kom aldrig till Stockholm. Jo. Du kom till, du åkte med Thomas Heller, ja. Så, ja. Mm. Så du åker ner då? Exakt. Ja. Den här lördagen då, eller natten mot söndagen rättare sagt, hade du den här helgen, om jag uttrycker mig, hade du kontakten med Tova då under helgen? Jag tror det. Ja. Vad handlade det om då? Stockholmsresan. Det var Stockholmsresan. Kommer du ihåg att du på natten mot söndagen den 14:e så att säga försökte inleda en videochatt med Tova och skickade 6 stycken sms till henne? Ja. Det finns på sidan 3791. Så ser vi ju här att 01:22 så missar du. Du får inte, du ska videochatta med henne då. Mm. Sen skickar du då 6 sms då. Så att säga till Tova. Men jag skulle ringa upp om vanligt egentligen. Jag tryckte bara fel. Vad menar du då? Att videochatsknappen sitter bredvid vanliga samtalet. Så att när du tryckte, när den där videochatten du missade, det var egentligen avsett som ett vanligt telefonsamtal. Mm. Exakt. Det framkom ju att du redan innan hade försökt nå henne, men att du inte nådde fram, om jag säger. Mm. Kommer du ihåg det här överhuvudtaget? Alltså, ja, jag kommer ihåg natten, att jag försökte få tag i honom, att hon inte svarade. Att hon inte svarade. He? Och det handlade om den här resan då. Ja, exakt. Ja. Jag ville bara kolla så att allt stämde liksom. Men du fick alltså inte tag på det. Crime. Var var du någonstans när du skickade det här då?
När jag försökte få tag i honom. Ja. Då var jag hemma, tror jag. På Villagatan? Ja, för jag är rätt säker att jag gjorde det från datorn. Ja. Du sitter alltså på en dator på Villagatan och försöker nå Tova. Mm. Ja, vad gjorde du sen då? Det här var 1:30 på natten. Gjorde du något mer eller gick du och la dig? Jag gick nog och la mig. Ja. Sedan då, är det ju, ja det är ju redan söndag då, men sen blir det ju morgon då. Mm. Ja. Vad hände på morgonen när du vaknar då, eller om du blev väckt av någonting? Jag kommer inte ihåg, jag tror inte jag blev väckt i alla fall. Nej. Har du någon minne av att Billy kom dit? Ja, men jag minns inte exakt vilken dag det var. Nej, men okej, om vi bortser från vilken dag det var. Kommer du ihåg att den här morgonen, efter att du har försökt få tag i Tova, träffar Bill på Villagatan? Jag vet inte om det var morgonen efter där, men jag vet att jag träffade henne i alla fall. Ja. Vad pratade ni om då? Jag frågade typ om man visste var Tova var, och han berättade att hon typ var försvunnen. Jaha. Och att han var misstänkt och bla bla bla. Nämnde han någonting att Tova hade varit hos honom då? Nej, men det visste jag sen typ någon dag innan, för de hade sagt att de skulle dricka. Jaha, du visste du att Tova skulle träffa Billy? Ja. Jaha, men när du sen träffar Billy den här morgonen då, vet du om hon har träffat Billy då? Nej, alltså inte 100% säkert, men... Men sa Billy någonting om att Tova hade varit ute i honom? Jag kommer faktiskt inte ihåg. Nej. Pratar du någonting med Billy? Du säger att Billy sa att hon var försvunnen. Mm, exakt. Ja, vad sa han om mer då? Typ... Jag kommer inte ihåg ordagrant, men att något sjukt hade hänt. Tova var försvunnen. Och sen misstänkte hans föräldrar att det var, eller hennes föräldrar att det var han. Typ något i den stilen. Ja. Gjorde du något försök sen? I ett av förhören har du sagt att hon hade varit där och de hade blivit osams. Billy hade sagt. Jag sa att det kan vara något som har hänt. Vem sa du? Sa du det? Ja, det var en teori jag hade. Så att du jag tror betyder inte jag att... bekräftade att det var det så. Jaha, du alltså har en teori att någonting kan ha hänt då? Ja. Men det är ingenting som Bill har nämnt för dig? Nej. Är det så man ska förstå? Ja. Sen kan jag förstå att du gjorde försök att få tag i Tova redan på förmiddagen också. Det gjorde jag nog. Jaha. Men sen då så fick du tydligen inte det. Vad menar du? Du fick ju aldrig det. Nej, exakt. Nej. Är det därför du inte åker tåg då? Ja. Ja. Om jag säger så här då. Du hördes ju av polis här. De här sakerna, just att du och Tova hade bestämt den här resan. Det berättade du liksom lite senare. Men det sa du aldrig på en gång va? Okej. Ja, men kommer du ihåg att det var så? Nej. För det är någonting i de första, sen de tredje, fjärde gången man hör dig du berätta. Vi visste ju inte det. Okej. Okay. Ja. Jag bara tänkte om det var det någonting du inte ville berätta från början om. Jag kommer inte ihåg. Du minns inte det? Ja. Jag sa det kanske bara när det frågades. Om frågan ställdes till dig? Mm. Jaha, så du menar att det var ingenting självmant du berättade? Nej, det var väl inte... Jag hade tankarna på mycket annat. Ja, ja. När du var i Stockholm då... Du berättar ju här att du åkte tåg ner till Stockholm tillsammans med Thomas Elley. Exakt. Ja. Träffade ni då Hampus då? Nere i Stockholm? Ja. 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 Har du någon uppfattning när han hade kommit ner till Stockholm då? Nej, jag kommer inte ihåg, men jag för mig att jag pratade med honom dag innan att han nämnde att han skulle åka då. Ja. Men jag kommer inte ihåg. Jag vet att han åkt någon dag innan oss. Han hade åkt innan ni hade åkt. Mm. Ja. Hur länge var ni kvar i Stockholm sen då? Minns inte heller. Bara över kvällen tror jag. Så. En dag. Ja, så att när du kommer ner då, ligger ni kvar i Stockholm över natten då? Jag tror det. Jag kommer inte ihåg exakt. Du minns inte exakt. Nej. Och hur åker ni ta ner från Stockholm? Vi åkte tåg då också. Ja. Och hur många är ni som åker tåg därifrån då? Är ni alltså tre stycken då? Nej, bara jag och Hampus. Bara du och Hampus. Thomas L är alltså kvar där. Han jobbade där. Han bor där nere. Han bor där nere. Ja, då ska han väl inte åka där. Så du och Hampus åker tåg tillbaka? Exakt. Det är så det var. Och det här upplägget att ni tre skulle träffas där, det var bestämt alltså innan, ja, några dagar innan det här då? Ja. Det är så man ska. Exakt.
Ja, tack. Oskar Ampelhält. Ingen fråga, tack. Försvaren. Ja, tack. Några frågor finns det. Hampus Lundin, är det en kille folk är rädda för, eller? Det är väl olika från person till person. Ja, men finns det folk som är rädda för honom? Det gör det nog. Ja. Det finns folk som är rädda för alla. Ja, okej. Okay. Jag funderar på, för om jag inte förstått saken fel så har jag begripet att Thomas Elle och Hampus och du, ni var ju allihop här uppe egentligen. Hur kommer det sig att ni ska träffas i Stockholm då? Va? Du åkte ner med Thomas Elle. Exakt. Med tåg, säger du. Och exakt. Hampus ska ha åkt någon dag innan, säger du. Vad är det som gör att ni ändå ska träffas i Stockholm istället för här uppe? För att Johan jobbade där nere och Hampus var där i tillfället. Jaha, okej. Okay. Då förstår jag. Ja, du hade ju haft en del kontakter med Tova, har jag förstått, på sms. Men det fanns ingenting i din mobil, tror jag. Exakt. Var det någon särskild anledning? Nej. Jag tror att du har nämnt att de var raderade. Ja. Ja, okej. Okay. Har du någon uppfattning om relationen mellan Tova och Billy? Alltså, den var bra så vet jag visste liksom. Ja. Du känner inte till någonting annat? Nej, alltså, det jag såg av det var en helt vanlig relation liksom. Ja, okej. Okay. Så du har inte... Inte mycket svartsjuka kanske, men annars vet jag inte. Ja, hur märktes den då? Alltså, det kunde man se på hur de skrev till varandra. Ja. Men det var ju liksom från båda håll, så det var... Ja, okej, okay, men... Jag tyckte det var konstigt. Ja. Ja, alltså, folk kan vara svartsjuka så. Var det här över gränsen, tyckte du, eller? Nej, alltså inte direkt. Nej, men du tyckte ändå att det var konstigt? Nej, det tyckte jag inte. Nej. Nej, nej. Jag tyckte det var fullt normalt. Ja, ja, okej. Okay. Och du har inte sett eller hört något bråk mellan dem? Alltså, jag har hört om tjafsa och sånt, men alltså... Lät väl som vilket par som helst, typ. Ja, okej. Okay. Och något våld? Mm. Har du sett det? Nej. Ja, då nöjer jag mig där. Mm. Då är det slut.